Hej. Och välkomna. Ja, ni kanske hörde när jag sa jo. Men hej. Gustav, du graderade den video vi gjorde. Nej, men det var för att du skällde förra gången, så då trodde jag. Ja, det var... Gustav bara... Denna gången var det inte... Nu kör jag! Men Gustav, för fan, ge mig det bara. Halvgång. Men Gustav, jag bryr mig inte. Ifall... Nej, egoist! Vad fan! Alltså att vi gjorde det här med flit, eller? Mm. Ja, för fan, vad kladdig han var. Har du tvättat händer, eller? Ja, okay. Ja, men du var fortfarande blöt. Jag bara... Går det bajs detta game så kör jag nästa game. Ja, det gör det. Nu låter jag som en jävla ledsen kattjävel, men glöm inte att kika in Greenwoods 0.0-kurs, alltså vår klasskompis Lukas. Vi tror att det var Game of Thrones innan, eller? Mm. Videon kommer att vara typ en gammal. Alltså Gustav, alltså det känns jätteäckligt när du har ditt tå mitt här. Nej, på min skinka. Det var väldigt äckligt. Vadå? Det spör en i Falkenberg idag. Ja. Som vanligt, det här är en regnig stad. Ska du fan inte säga, du vet inte hur mycket jag känner när jag har känt att jag har varit så jävla varmt där nere. Ja, men det var ju varmt ett tag sedan ni var. Ett tag hela jävla sommaren. Ja, men... Vi låter också mycket under sommarlovet. Nej, för att vi inte vill, vi kunde inte. Ja, så brukar vi vara så tystande. Ja. Jag har ju en GoPro, men alla kanske inte vill filma dig. För det var väldigt många där. Shut the fuck! Du filmar oss och lägger upp på din jävla truppelgrejning kanal. Nej då, jag säger väl bara, lägg inte upp det här på din jävla sociala medier. Ja, vi vill inte finnas på sociala medier, bara för att vi är jävla snygga ändå. Bygg dig upp, för det kan ligga skor där. Det låg en SMG. Skott. Ja, men... Albert brukar få ut en skott, han leker pro. Okej, någon var... Albert har landat ens en park. Bygg dig upp ett åtta high ground och skjut ihjäl honom. Please. Ja, men det var ju en ljus bredvid. Just jag såg ditt att dörren var öppen. Jo. Vad jävla fan, inte blind. Åk inte den så länge. Vi ska ta high kill game. Men chilla lite. Att han är skygg! Oj, jag har ingen byggmaterial kvar snart. Aj, shit! Fan! Han kan inte skjuta! Ja! Jag hade så jävla tur det. Men sorry, jag ska ta han. Ja, men det var inte det jag menade. Du måste se vad han är. Gå in i huset. Nej, det var en jävla blomma. Åh, fan! Shit! Hitta mig i fönstret! Vad är han? Jag är rädd lite. Snälla, gå någon gång! Fuck! Han går in. Ja, men jag ser en lilla grip. Det är så läskigt! Pusha mig. Det är två pers. Nu är det två pers. Det är
Va? Hur? Oh my god. Oh my god. Du är så himla slant. Men alltså jag gussar vad du trodde du. Men du visste han att du var där inne. Ja, han hörde det. Han hörde det. Men det var ju två pers. Men du sa att han som var där, det var inte han som sköt på det. Oh my god. Vi vill lägga upp den här bara. Jag kör en gång också. Men Gustav, blir det lite längre? Du ska alltid köra. Då blir det lite längre, ska jag få upp en kill om jag har något att se på. Okej, okay, ska jag köra Tilted Challenge? Alltså. Tilted Challenge, då. Challenge. Jo, du går in i Tilted i Fighter. Ja, eller... Jag ska landa till, men det är inte säkert att jag går in. Det är inte säkert att jag säger all push to black man in the bag. Alltså du vet att man drar dem och tar pengar liksom. Och stoppar dem till jävla riset. Gå in i fighter, okej? Okay? Ska du säga så kämpar du att du blir trappad? Ja, men jag försökte gå in i... Ja, men det var ju två pers. Han så... den killen som egentligen jagade mig först, han gick utanför huset. Ja, du kan jobba gå ut. Så kom ju in en till person i huset. Jag önskar att det var en stad som var så stor om man lägger ut dem. För då hade det varit asor om man hade sprungit runt och bara fan i alla. Sorry. Gud, what the fuck? Du glider rakt ner nu, okej? Okay? Du glider inte rakt ner. Nej, jag vet. Varför gud? Ja, jag spelar som jag vill eller något. Ja, men det är inte... Det kommer ju ta en stund för dig att landa. Nej, jag tyckte det var landa. Landa klocktornet. Oh my god. Land och får en grå pistol. Fan, även du är fick en headshot. Bing bang boo. Ta kistan. En burst är bättre. Stinky. Kasta den någonstans. Kasta den in i huset. Kasta den. Jag menar att du skulle kasta den på golvet. På marken så kanske det kommer ut rök. Utan han bygger upp tror jag. Han är utanför nu. Han är inne. Alltså, what the... Var är han? Gör inget. Lämna tummen upp och en kommentar och skriv något roligt och så likar ni videon så hörs vi sen. Hejdå!